Tjena tillsammans, Simon här och välkomna till ännu ett avsnitt av Skypyramiden. Ja, och vi kommer att fortsätta. Zombie där. Och zombien har ett iron sword. Hoppas han, vi får det av han då. Det fick inte vi inte. För att jag tror det, men... Jävla snåljobb zombie. Ta hit skeletonsen. Ja, men skeletonsen gör ont. Akta creeper, creeper. Jag fick så ett sånt hål där då. Ja, oh, där dog jag också. Dog du? Ja. Yeah. Med saker? Ja, yeah, med ett stensvärd och en stenpickaxe. Tre ben fick jag. Nice. Alltså, ska den här skiten växa någon gång? It's a creeper staring at me. Ja, men nu bara gräver jag ner här så att de möts i mitten någon gång. Så de möts i mitten. För att just nu så är det riktigt långt kvar till. Du ska bara se så mycket som är inne i den bollen du, Simme. Jäklar! Jag ska nu ta bort sen så att jag inte får så himla många mobs. Ja. Men du ska bara se in i den. Jag blev asrädd. Alltså, bara titta i den. Jag är nere. En quarry där hade inte varit helt fel. Ja. Jag creeper, kom på min at me it. Bro. Let's play, vet vad en quarry är. Come at me bro. Inte blåsa. Inte blåsa. Inte blåsa, inte blåsa, inte blåsa. Och die. Jag har inte låt bara creeperna vara och sånt. Gå inte in dit då. Nej, vad gör du? Du får inte gå in dit. De kommer sprängas. Men jag går bara upp där och tittar. De bara och aktiverar. Inte... Jo, man kan grilla med kol för det kan man få sen. Men charcoal kan man få men inte kol mer. Det är sak samma ju. Man gör exakt samma saker av det. Mm. Just det. Jag tänkte bara... Jag glömde bort att man kunde göra det. Vi behöver vad lite... ska man göra med diamondsen? Det känns lite waste. Kolla här bedrocken. Whee! Undrar om vi ska få jag bort själva pyramiden sen. Hur? Vi gör så som man gör när man tar bort dirten på skyblocken. Ja, vi kan bygga typ hela pelaren där nere. Sen så går vi här och tar bort all dirt här uppe. Ja, fast vi måste ta ner gräs också. Just det, ja. Bra att du sa det. Det har jag inte tänkt på. Nej, bra att jag inte kan tänka då åt dig. Men den håller på att ta ner gräs. Men det är inget solljus där. Men man kan väl ha facklor då? Ja, det kan man ju. Jag gör facklor. Det gjorde vi på GC. När vi gjorde vår fårfarm. GC, vilken är det? G6HD. Oh shit, en enderman! Ja, just det, den offentliga. En enderman, han satte ett clayblock här. Satte han ut eller tog han det? Han satte ut det. Var? Där. Fuck. Tack. Hallå, tack, tack. Alltså, kan den aldrig växa? Kanske inte går om den uppe på. Så vi tar bort den här pelaren, för vi behöver inga mobs längre. Nej, men vi behöver den jävla saken där. Jag behöver mat. Jag fick ingen säpling, ditt snåla träd, fan. Vad är det du säger? Jag inte. Det är inte så schysst mot träden, va? De gör trots allt så att vi kan andas på den här jorden. I kill myself. I commit suicide. Så han håller på att dö. Och ja, oh shit. Så. Det där såg ni inte. Nej, det gjorde han inte. Och ja, jag kommer att fortsätta ännu mer på att ta bort det. För att det är vårt största mål nu och Jonte hjälper aldrig till med det så. Nej, men ge mig en shovel så jag kan hjälpa till. Jag har ingen, jag håller på att crafta till mig själv. Jag craftar två bara för det. Men det bästa du behöver en pickaxe.
För du får nästan aldrig förstöra dirt. Vad sa du? Du behöver mest pickaxe, för du får nästan aldrig förstöra dirt. För ja, men dirt jag har en... det sista lagret. Jag har en hel sån pickaxe. All jag tar sten, sönder på exakt. Andra sidan. Ja, all sten ska bort. Ja. Vi behöver ingen sten. Plus att om vi behöver cleanstone kan vi bara fixa det sen. Så jag går upp och tar bort ännu mer dirt. Håller du på att ta bort sten? Nej, dirt. Var? Här? Varför har du sett ut vatten? Jag gjorde aldrig det. Det var bara det att när jag tog sönder denna här så kom det vatten. Jaha. Så någonstans här måste vi se upp för där är lavan. Och där ja, är vatten. Ja, lavan är där. Jag vet exakt var lavan är. Jag bara så att det kommer in solljus här. Ska all sten bort? Ja. Yeah. Kommer ta ett tag. Några avsnitt kommer gå åt att fixa till islandet. Och där måste ju vara dirt förresten, för här ska ju vår lilla temporära melonfarm vara. Där kan man ta bort. Ah. Bra inte ni hjälper till. Så. Okej. Vi här kaktusarna och det är ju. Så där tar vi sen. Och säplingen kan vi flytta dit. Så tar jag shovelen. Gräver. Jag vet inte, det var länge sedan du la ut något. Lyssna att min kanal är lite inaktiv. Jag, ja, denna veckan har jag varit lite jobbig. Jag har inte haft liksom riktigt tid och Simon och jag kan inte spela Skyblock för att... Jo, nu kan vi. Jo, nu kan vi. Och Isak och jag kan börja spela Tekken också, va? Ja. Det kommer sig. It's all about time. Ja. Båda måste och, ha tillfälle och det måste vara... Och HG, det är svårt. Jag har försökt och... Fast ja, vi har dött nästan hela tiden. Alltså... Ja, inte för att vi är dåliga och så, men... Man dör nästan... Det är svårt, ja. Och vi har inte försökt liksom... Jag slutar, nu när man går på högstadiet så slutar man lite senare och då kommer mycket fler. Lite, man slutar från 4. Jag slutar bara 3. Måndag slutar jag typ... Jävlar, jag har 2 stacks sten. Jag lägger upp det där uppe för det behöver vi sen. Jag vet, men jag behöver göra en pickaxe. Boosta jag också. Och en shovel. Jag har 2 shovels. Gå upp allt skit här. Det gillar jag med detta. Man slipper boosta. Det är skönt. Fast man gör ju det automatiskt nu. Ja, yeah. Fast det är mycket jobbigare att typ boosta på det riktiga sättet om man ska säga. Ska bedrocken vara där vi ska bygga ifrån eller? Ja. Yeah. Men tänk inte på den utan bara gräv. Jag vet, men ändå. Man måste tänka lite på den. Oh, jag grävde på fel yta. Eller på fel rad. Här ska jag naturligtvis gräva. Kanske denna ska växa någon gång eller? Vad är det ens? Är det melon? Melon är det. Så gör vi som stämsäkter dem när de kör över i djunglen. Ja, det är melon. Och så växer det här pumpor. Det är dåligt att man inte kan se skillnad på dem. Man borde se det på något sätt. De borde gett oss en morot. Det hade gått mycket snabbare. Det går riktigt snabbt att farma dem. Bam, bam, bam. Det som jag tycker är konstigt. Stamsite, han har liksom sitt
när han gör videos så har han i beskrivningen har han hans där, och så står det Tetchupack. Och då är det 90 GB HD. Nej, inte HD. Han använder aldrig HD. Gör han inte? Nej, han använder vanliga. Det ser ut som HD faktiskt. Det tycker inte jag alls. Om man kör alltså, bara det är riktigt stor skillnad. Jag vet, men sen när man ser det, det liknar mer HD än vad det var när man själv har det. Mm. Kanske det. Jag vet inte. Så vi håller på och tar bort ännu mer. Så jag har tagit bort två lager runt hela skiten. Oh, det är bra. Det är bra, du är stark. Du är en stark gruvarbetare. Och ja. Fortsätt bara ta bort sten. Mm, typ. Mina sten. Och där uppe, vi borde kolla om det har växt melon för jag behöver mat. Ja, melon har växt! Fast vi får inte äta. Vi kan ändå inte äta den. Och så nu är det natt. Först fixa bone meal. Jag vet, jag hade en massa bone meal här. 7 stycken. Massa. Liksom natt nu. Vi kanske borde typ sätta slabs på den så att vi skyddar. Yeah. Det gjorde jag på min singleplayer en gång. Alltså, jag gjorde en liten melonfarm. Och så när jag hade typ alltid 13 meloner alltid. Och så behövde jag typ nästan alltid då. Så jag gjorde en jäkligt stor. Okej. Okay. Random.se /hotmail.com. Va? /hotmail.com. Jag vet inte riktigt vad jag sa faktiskt. Nej, inte jag heller. Och ledsen att detta kommer att vara jättetråkigt att titta på. Ja, jag fattar inte att ni står ut. Men vi kommer... När vi har tagit bort dirten så kommer vi att ha roligare avsnitt. Ja. Yeah. För just nu är de riktigt tråkiga, men... de blir bättre. Så jag håller bara på att ta bort extra dirt nu. Och vad gjorde du igår, Jonte? Ja, jag livestreamar. Ja, just det. Vi spelar in det här direkt efter förra avsnittet. Ja, jag är väldigt nyfiken om ni nådde 50 likes på en dag. Det tror jag inte, men... vi får väl se. Om ni ser det här på samma dag som igår... Eller, vad blir det nu här? Det blir krångligt. Ja. Om ni ser det här samma dag som del 2 kom ut så nådde ni 50 likes. Och nu dricker Simon. Jag hade gärna gjort det, men jag har ingen dryck här. Fy fan. Ja, jag hör att du är lite hes. Lite. Jag satt och pratade i 4,5 timme igår och nu spelat in ett avsnitt. Usch, det är jobbigt att prata hela tiden. Alltså, många mobs. Många mobs. Men ja, det här var allt för det här avsnittet. Så får ni ha det så bra så gör inte döda den här skeletonen som avslutning. Aj, eller så döda han mig. Vi gotcha. Men ja, ni får ha det så bra så ses vi i nästa video. Hej då. Hej då, Jonte. Hej då. Hej då.